Hej! Varmt välkomna till ännu en video. Tredje videon om renoveringen, makeover, som jag inte hittar något bättre svenskt ord för, av min husbil Lilla Fina. Jag heter Annika Eljeskog, kallas husbils Annika för att jag bor på heltid här i min husbil. I den här videon så kommer ni få se en annan sida av mig som jag inte brukar, jag brukar inte befinna mig i det stadiet. Men det är, jag är galet frustrerad, sur och arg. Men allting löser sig till slut, eller, som vanligt. Men det är bara att hoppa in i videon, vi backar några dagar, så varmt välkomna. Nu är alla luckor, det är onsdag förmiddag, alla luckor är målade, två, ja, tre gånger då, grundfärg. De är slipade i omgångar och målade. Jag är faktiskt supernöjd. Och nu börjar den här stora utmaningen att skruva fast alltihopa igen. Jag har sparat i påsar alla de här små som är liksom låset. Det ska skruvas på. Och så ska det bli åt rätt håll. Den här ska ju liksom åt rätt håll här då. Så jag, det gäller att få den in där emellan. Jag har ju gjort en miss att jag inte har täckt de här hålen. Alltså jag ville måla över den där kanten för jag orkar inte pilla med det. Men nu är det ju lite färg här i och då måste jag ha en kniv här och peta loss. Ja. Alltså att skruva fast låsen kommer inte vara något större problem. För jag har redan gjort det igen. Men det jag bävar för är att få upp dem här i. Nu blir jag osäker på den här. Och nu ser jag, det här är ju, ja, jag ska ta tag i detta. Men nu är det förmiddagen som jag sa. Jag håller ju på att måla tyget. Och det ska torka i ett helt dygn. Så att jag får göra det senare i eftermiddag. Här kan man se. Här har jag målat en gång. Och här två gånger då. Jag köpte en liter som färg. Första gången. Men jag har redan beställt en liter till. För jag ser att jag behöver måla flera gånger. Innan vaxet ska på. Spännande, spännande allt detta. Åh, titta! Det är bara lite skrap med kniven. Och nu har jag bestämt mig för att skruva det här för hand. För det är inga stora skruvar. Jag har lyckats spara de flesta utan de här små. Och det var mycket lättare och skruva ner de här. Det är inte tungt alls. En skruv. Nej, jag inte. Jag har förmiddag nu. Jag har målat det sista som jag sa ute i garaget. Men sen måste jag ju springa in till mamma med jämna mellanrum. För hon håller ju på och packar som sagt. Och då ska några grejer gå till Röda Korset. Någon grej ska hon ha med sig. Och jag tar bilder då och skickar till barn och barnbarn. De får vad de vill. Men sen är det ju där mamma, alltså hon är pigg så. Men vill inte helst klättra upp högst upp i skåp och så. Så då får jag klättra upp och ta ut. Eller allra längst ner i skåp är också svårt att komma åt. Så där kryper jag in där. Så att hon ropar mig med jämna mellanrum. Och då springer jag in och fixar det. Men vi tar oss sakta framåt med allt. Men jag är väldigt glad att jag har det här att pyssla mig in emellan. Titta!
var den färdig. Klick. Klick. Så, då ska vi klättra upp och se om jag fixar. Jag har fått låna en palle. Vi ska se om jag kan göra. Fick låna den här pallen. Det var, så jag hoppas att det ska bli lite lättare. Jag har ju den här. Det var det jag blev så förvånad. Varför var det inga hål på den andra luckan? Undrar var den satt någonstans. Ja, den här ska i alla fall upp. Och det här försökte jag med igår. Men det var inte helt lätt. För de här. Det ska in i de här hålen. Oh. Alltså. Jag fattar inte hur jag ska klara detta själv. Det ska ju liksom tryckas in där. Det går inte att börja skruva. För skruvarna är inte så långa. Jag får leta reda på det. Skruvarna är ju inte längre än så här. Så det går ju inte liksom. Med skruvdragaren får den kraften. Det här behöver jag för. Undrar ens om jag klarar det på egen hand. Hade jag inte som princip att man inte ska svära så här offentligt, så hade jag langat av en ramsa nu. Alltså klockan är typ 4:30 på eftermiddagen och jag håller på, det är onsdag idag, och jag håller på med de här luckorna och jag kan inte. Alltså jag var på efter mycket om och men. Men vadå? Det går inte att stänga. Jag fattar att man ska skruva på de här och hit och dit. Men hur mycket jag än skruvar så gör jag fel. Det är bara att inse att det här var övermäktigt. Alltså jag blir så galet frustrerad så jag blir helt vansinnig. Titta här. Ja, alltså bara det att få på de här är för mig ett jättetufft att få in dem i hålet så här. Och den här, alltså den går ju inte ens att öppna längre. Och jag har skruvar och jag skruvar och jag håller på. Omlottdörrar, gillar ni det? Snöre och silvertejp. Jag blir så frustrerad. Fy bubblan. Varför skulle det här vara så svårt? Alltså nu har jag lyckats måla allting. Jag lyckades skruva ner det. Jag är så nöjd med hur det ser ut. Och titta här. Jag har målat tredje målningen här. Och det blir jättebra. Jag kan inte måla mer tyg nu för jag färgen tog slut. Men jag har beställt mer. Kommer förmodligen imorgon. Så då tänkte jag. Nu har det nästan alla luckor torkat. Så jag kan skruva upp. Här lyckades jag skruva upp den. Med att balansera det på huvudet. Men då är det ju en glipa där. Och vill bara fly. Alltså, hur ska jag få till detta? Och det är så frustrerande. Jag förstår att det är liksom såna här inställningar man ska skruva. Det är ju flera olika skruvar och så. Men min hjärna kan inte lyckas begripa åt vilket håll eller... Ja, alltså jag har försökt jättemycket. Jag har gått bet. Gått på pumpen. Vad säger man? Alltså, och så vill jag inte ge upp heller. Jag vill inte ge upp.
Eller jag kan ju inte ge upp. Jag kan ju inte vara utan luckor. Även om jag faktiskt börjar fundera på det. Kan man vara utan alla luckor? Nej, det här var verkligen inte roligt. Men. Jag får väl krypa till korset och be någon om hjälp. Någonstans. Det är bara det att jag ska vara i Lysekil på lördag. Och hade ju varit skönt att kunna köra utan att allt ramlar ut. Jag stiger av. Hade jag vetat hur galet svårt jag skulle tycka det var att få tillbaka de här luckorna, så hade jag aldrig tagit ner dem. Det är ju mitt tips. Att det hade varit 100 gånger bättre att stå och måla här inne. Jag inser att jag kan inte, men jag måste försöka få dit dem i alla fall någorlunda provisoriskt. För nu blir det ju så här. Alltså, det blir snett och vint och de går i och för sig någon att låsa, men inte alla. Inte i köket i alla fall. Köket är värst. Jag måste få hjälp med det här, för det, jag får inse min begränsning. Men problemet är att det är torsdag idag. Imorgon måste jag åka. Jag har ju ett åtagande, jag ska vara på Lysekils bokhandel på lördag. Så jag har tagit tillbaka kuddar och grejer här, lite provisoriskt. För att, ja, helt enkelt, jag måste åka härifrån i några dagar. Jag räknar med att vara tillbaka på söndag kväll eller någonting. Sen har jag 3 veckor till att kunna stå här innan mamma flyttar. Så jag lär ju hinna, men någon måste hjälpa mig. Jag får fundera på det för att skruva tillbaka det. Idag fick jag ett meddelande att den här färgen till tyget som jag håller på att måla här. Alltså det blir jättebra. Jag tror att det här blir kanon. Men även om jag får måla många gånger. Den färgen har kommit som jag behöver åka och hämta. Och sen väntar jag på muddväven som jag ska ha på alla mina dyner. De är på väg, säger de, i min app. Man får följa leveransen. Så det blir väl nästa veckas projekt då. Och sen ska jag ju bygga den där skivan. Och så ska jag fixa till i köket med lite tapet och en hylla och lite grejer. Så det är ju en hel del småfix eller så här. Men det är ju roligt sånt här. Det kan inte vara så här svårt i alla fall. Som att få upp de här dumma luckorna. Det tar mig 10 minuter att få tillbaka en. Och jag blir helt genomsvettig när jag står och gör det. Men. Jag har nu en kvar där och 3 där och en i borta i köket. Den kan, alltså, begriper jag inte alls. Ja, det är för mig helt omöjligt. Jag får inte. De andra har ju fått dit även om de hänger på sniskan och jag inte kan stänga det. Men jag får hitta på någon, binda fast allting nu när jag åker iväg upp till Lysekil. Ja, pappa. Men det kommer bli hur fint som helst sen. Men det är, alltså, jag blir vansinnigt frustrerad när jag inte kan fixa själv. Ja. Nej, fortsätt. En hylla till, eller en skåp till, en lucka till, en lucka till. Nu sitter jag på färjan till Lysekil. Alltså, min hemmafärja egentligen, tänker jag. Gick ju både högstadiet och gymnasiet till Lysekil, så det känns lite som att komma hem, även om jag nu flyttar härifrån 1979 eller 80 eller vad det var. I natt har jag sovit
utanför min bror och hans familjs på landet och så. För jag fick hjälp igår med att montera alla luckorna här bak. Det var så underbart skönt att få hjälp med det. Jag hade aldrig fixat det. Vilket känns mycket frustrerande. Men jag fick bara inse att jag inte kunde. Nu är jag på väg som sagt var då till Lysekil och jag ska träffa två andra författare vid Lysekils bokhandel. För vi ska signera böcker. Det känns nästan lite overkligt. Det är liksom, jag har nästan glömt bort det här med boken. För det är ju ett år sedan nu jag släppte den. Och det är inte alls vad tur. Jag trodde jag skulle sälja så vansinnigt mycket böcker. Men det har jag verkligen inte gjort. Så att jag liksom förtränger det lite. Ja, Malinke och jag, vi har åkt en timme nu ungefär. Det blir spännande idag, för vi ska nämligen ställa upp boken, eller husbilen utanför bokhandeln. Så Malinke kommer att bli galen när alla som ska komma och kika in. Men jag får bära på honom. Ja. Jag ser fram emot att träffa gamla kompisar i alla fall. Några vet jag. Eller en vet jag i alla fall som kommer. Och det ska jag åka hälsa på sen också. Det är lite kul det här med att ha kompisar som är sen högstadiet, gymnasietiden. När man väl ses så är det som, ja, det var igår. Alltså det är några speciella band man har till de vännerna. Vi har ju setts med jämna mellanrum under alla år, men inte sådär varje år precis. Ja. Nej. Nu taggar vi Lysekil och boksignering. Söndag morgon. Och som ni såg så gick det bra. Jag tvekade lite på att visa den här eller använda de här materialet för jag, som jag filmade här i veckan. För det är, jag tänker att det är så många som kommer skriva, du ska göra så och så och så och så. Men nu är det ju fixat. Så jag tänkte, jag får, det är kanske bra för dig som tänker ge dig in i det här. Allt är inte superlätt och då får man be om hjälp. Jag har ju pratat om det här 1000 gånger. Man måste lära sig att be om hjälp. Och fast att jag säger det så ofta, så satt det långt inne denna gången. Det var någon slags märklig stolthet. Att jag ville kunna säga att jag har gjort allting själv. Men nu gick inte det. Och jag, så att jag tänkte att det kan vara bra att visa att kör man fast. Man får lov att bli arg. Man får lov att bli frustrerad. Man får lov att bli galen. Och sen så får man inse sin begränsning och ta hjälp. Så det är därför jag tycker ju om att visa att liksom verkligheten. Och nu var det så här. Jag körde totalt fast. Men nu är jag så glad att jag åkte till min bror. Och det tog liksom en timme för honom att få dit alltihopa. Alltså jag hade inte fattat att de här luckorna. Alltså jag märkte inte dem när jag stoppade ner dem. För jag ser, de är ju exakt likadana. Men de gamla hålen var inte exakt likadana. Men det fixade min brorsa, han såg det. Så vi fick skruva ner alltihopa igen. Och sen så var han 100 gånger bättre än mig och använde en skruvdragare. Han har skruvat många skruvar i sitt liv. Han har byggt ett helt hus. Bzz, bzz, bzz. Det har inte jag. Så att när han använde skruvdragaren så var det så enkelt. För mig är det så här. Det är som att jag orkade inte hålla hårt nog. Och då snurrade det ju bara. Alltså det skruvade inte. Ja, jag vet inte om man förklarade det bättre. Men när han gjorde det så gick det jättesnabbt i alla fall. Och ja, alltså jag är så tacksam. Och jag är så glad att jag bad om hjälp. För nu är alla luckorna på plats och det är så fint med alla luckorna så. Ingen som är skev eller omlott eller någonting annat. Jag står här utanför min kompis hus i Lysekil, en klasskompis sedan 1974.
Och vi har haft så trevligt. En jättetrevlig dag igår med middag på promen i Lysekil. Och vi grillade här hemma hos Liss igår kväll. Och vi har haft en jättemysig förmiddag. Och nu ska jag, jag har färdigt videon. Och sen ska jag nu ut och promenera lite i Lysekil. Det stormade rätt mycket igår, men nu har det gett sig. Det är ganska mycket i alla fall. Så jag ska se om jag träffa på någon annan gammal kompis och morsa på dem innan jag gör mig söderut igen ner till min mamma för att ta tag i det sista. Och det kommer ju bli frustrerande också säkert. Speciellt är jag lite orolig för att bygga den där bänken. Men nu ska jag försöka komma ihåg det. Kom ihåg Annika, kör du fast, ta hjälp. Det finns folk som kan. Använd din energi till det du kan. Och så ska jag ju måla färdigt. Och jag har också fått tyget. Ska ni få en liten sneak peek på det. Oho. Det blir orange. Vad hade ni trott? Sån här muddväv. Så att jag får väldigt många som skriver på Instagram. Hur är det att sitta på måla tyg och vaxa tyg? Jag ska inte sitta på det. Alltså jag har bara målat de här fasta grejerna som inte går att skruva ner, eller i alla fall jag inte kunde skruva ner. Så dynorna kommer ju ha väven på sig. Men, och nu när jag såg den här orange färgen så slog det mig att jag ska nog eventuellt slösa mina pengar och köpa ännu en färg, blanda färgerna på de här dynorna. Men vi får se vad jag gör. Nu tackar jag för att du har tittat på den här videon. Ge mig jättegärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och prenumererar du ännu inte så blir jag super glad om du gör det. Ha det så gott så ses vi snart igen. Hej då!